Under kvällen var det en minnesceremoni i Borås till minne av fotbollsspelaren och tränaren Claes Ingesson. Cirka 300 var på plats för att minnas och hedra den legendariska fotbollsspelaren. Jag, som sagt, jag står här med Stefan Lundin, sportdirektör i Svensk Elitfotboll, SEF. Stefan, hur går dina tankar och hur mår du idag? Jag tror vi alla tycker det här är jättetungt och jättejobbigt. Även om Claes var ju väldigt dålig och vi alla förstod kanske att det skulle sluta sig, så var det ändå fruktansvärt, måste jag säga, att läsa tidningen i morse. Det var jättejobbigt. Beskriv dina känslor här under den här minnesstunden vi nyss deltog i till Claes minne. Jag känner mig... Det är faktiskt jätteskönt att jag var här. För mig själv så kände jag... Jag är faktiskt glad att jag åkte hit. För att det här var en väldigt fin stund, tycker jag. De hade gjort det jättebra, Elfsborg. Och man ser ju hur otroligt populär han är bland människor. Hur hans personlighet är, eller var. Alltså, hans sätt att vara, tror jag. Som gammal tränare så skulle jag säga att han var nog den spelaren som alla tränarna ville ha. Det var, han betydde för mig som han betydde för många andra, tror jag, att han var en inspiratör och en glädjespridare. Och sen han fick mig att växa som ledare, han fick mig att växa som människa. Och det var en kort tid jag fick lära känna honom, ungefär 2 år, och det var innehållsrika 2 år, kan jag säga. Det var mycket skratt, det var mycket gråt, det var mycket insikter, så att det var en resa i 180. Hur har den här tunga dagen varit för dig? Ja, jag vaknade ju vid 6-tiden och sen fick jag ett sms runt 7, och sen har det bara varit tungt. Det fanns ju föraningar, såklart, men man kan aldrig förbereda sig för sånt här. Och det har pendlat mellan gråt och stillsamhet och tankar till Martin och Vicky och familjen och hans mamma och pappa. Och sen det var ju Wettergren hos oss som har växt upp med honom också. Det har känts jävligt tungt hela dagen, och jag orkade inte prata med media något idag. Det ringde ganska mycket. Telefonen ringde ett kör, och sen samlades vi här vid 11 med spelarna och fick bara vara tillsammans. Det var inte så mycket ord och så. Sen så åt vi lunch och så hade vi en minnesceremoni, och sen fortsatte den här klockan 6 då. Så att, det är lite lättare nu. Jag bestämde mig för att ta media på eftermiddagen, helt enkelt. Och så att, Du som jobbade nära Claes, beskriv lite grann hur han satte sin prägel på laget och på spelarna. Ja, jag tror en grund att alltid ge sitt yttersta och att hitta glädjen i fotbollen. Och han sa ofta att vad fan, det är inte så jävla allvarligt, le lite grann nu och så går vi ut och så har vi roligt. Och det var någonstans grunden i hans budskap. Sen det här med att tyckte han någonting så sa han det, och han gav väldigt mycket frihet till oss ledare och till spelare. Och sen om vi inte förvaltade den friheten så kunde han ju bli ganska direkt med oss. Så att, för mig var det ett stort ledarskap, och det är det handlar om, att hitta rätt människor runt dig och sen ge dem utrymme att växa och att få vara så bra som man kan bli. Vad har du personligen lärt dig utav Claes? Ja, jag... Han har lärt mig väldigt mycket. Ni var några som var uppe och hälsade på honom i Ödeshög i förra veckan. Kan du berätta, hur var det att få komma hem och träffa Claes? Nej, men jag tror att alla har ju sin relation med Claes, och jag, som jag sa, jag är stolt att jag har fått lära känna honom och blivit nära vän med honom. Sen, så ja, den, om man ska säga, sista tiden eller detta året så har vi haft otroligt fina stunder, och jag, på något sätt så var han var stolt och glad och på
på något sätt nöjd att han, det var klart på något sätt. Och då vi pratade givetvis de sista veckorna här, och då, det slutade med att han får trösta mig ungefär. Han är ju inne i det sista, och jag, det, på något sätt så känns det att han var stark i det sista, och han hade kämpat så hårt och fick ändå uppleva de här åren, och då någonstans så var han ändå nöjd, och det har jag med mig.